jävla hygge här va. Vart är vägen då va? Kuta för 100 meter. Hon funderar vad jag håller på med liksom. Dag två här i Delsbro. Riktigt fint här. Fina omgivningar men kallt och lite snö på backen. Idag blir det 2 stycken orienteringspass. Medeldistans nu på förmiddagen och sen så lite nattorientering ikväll såklart. Så det blir en bra träningsdag idag igen. Ska du springa med den där pinnen? Mm. Springa hela banan så här. Det är skitjobbigt. Här var det jäkligt mycket snö här plötsligt. Anders, varför är det så mycket snö på vårt barmarksläge för? Fattar inte heller vem som har dagens första träning gjort. Har du några kommentarer Lifen på terräng och omgivningar? Ja, den är ju intressant. Intressant. Jag skulle faktiskt kunna säga att det är bland den sämsta terräng jag sprungit. Nej. Jo, jag kan faktiskt säga det. Jag tycker Charlie då? Nej, jag vill inte säga så mycket. Du har inga kommentarer? Nej, men jag håller med Lif, jag tyckte han förklarade det väldigt bra. Karaktärstärkande kan man inte säga. Det är pannben idag. Dags för lite nattorientering igen. Tuff terräng som sig bör. Ja, tillbaka efter nattorienteringen här. Sprang kortare än vad jag hade tänkt. Jag kände ganska tidigt att mina fötter inte är helt klara för så här tuff terräng och 2 pass per dag än. Vi körde några kontroller i alla fall och det var riktigt kul i början. Jag är nöjd med att jag avbröt i alla fall för det är bättre att vara lite smart nu och kunna träna riktigt hårt senare i vinter heller och bygga upp mot det. Så jag ska slippa de här onödiga skadorna som jag dragit på mig tidigare. Tufft kallt och inte jävel vet vad man är. Och hårt. Ja.